Ers majestät, herr landshövding, rektor. Jag har vilda förhoppningar. Och jag ska egentligen prata om att viltstammar och förändrar sig. Naturen är dynamisk. Det sker förändringar och dessa förändringar sker på flera olika sätt. Det vi tänker mest på med naturen i dynamik är kanske de naturliga störningarna. Och i norra barrskogsbältet som vi befinner oss i, boreal barrskog, så är skogsbrand en naturlig störning som påverkar organismernas, hur många de är och var de finns, täthet och utbredning. Och tar vi på viltsidan så är ju skogsbrand skapar ju ofta efter en brand så blir det väldigt mycket lövuppslag som skaffar massa foder för växtätarna som då påverkar hur mycket bytesdjur som finns för rovdjuren. Klimatförändring är en annan stor förändring och den är ju då idag mänskligt påverkad. Vi får varmare och varmare, men vi har haft klimatförändringar förr. Så på bronsåldern så var det ju en värmeperiod när vi faktiskt hade sköldpaddor i Skåne. Som man kanske inte tänker på när det var betydligt varmare. Vi hade kalla perioder under 1600-talet som hade konsekvenser när Karl XIII och Gustav kunde passera Stora Bält och ta Skåne där jag kommer ifrån. Vi har även markanvändning som påverkar viltet. Både jordbruk och skogsbruk producerar foder. Vi kommer att återkomma till det lite grann. Men vi har även faktiskt lagstiftning som påverkar förutsättningarna på vilt. Vi kan fridlysa, vi kan ha jakttider och förändra situationen för hur vilda har det. Jag tänkte börja, eller vi hade ett stort forskningsprogram vid SLU där vi var ledare som ett adaptiv förvaltning av vilt och fisk. Och där producerade vi bland annat två stycken faktablad där vi försökte beskriva hur den jaktbara faunan har förändrats på 50 år. Så det var först om däggdjur och fåglar. Och de här finns på SLUs hemsida eller att man kan ta kontakt med mig så kan man få dem. Jag tänkte ta rådjuret som ett exempel på hur det har stött förändringar och det kan bli på flera olika saker. Upps. På 1800-talet så fanns i stort sett bara rådjur nere i Skåne på Övids kloster. Och det bodde egentligen på en ökad jakttryck i slutet på 1700-talet och början på 1800-talet som gör att de utrotades från hela Sverige fanns kvar. 1950 så ändrades, gjorde man om jaktlagstiftningen, man fridlyste klövvilt på ett annat sätt och därför kunde de sedan expandera i stort sett på slutet på 1990-talet ända upp till Norrbotten. Det är en del av jaktlagstiftningen. Sen har vi en period här när avskjutningsstatistiken ökar jättemycket. Så 1980 så började rävskabb komma till Sverige. Och räv dödar kid. Så den här uppgången kan delvis förklaras av avsaknaden av räv. Väldigt låga rovdjurstammar. Vi hade inte så mycket lodjur och varg på den tiden. Inga vargar alls. Vi hade också ett antal gröna vintrar. Så att rådjuren överlevde en stor utsträckning här. Nedgången kan vi då förklara som en kombination av att lodjuren blev fler. Rävarna kommer tillbaka. Vi har faktiskt lite mer. I 90-talet hade vi lite kallare vintern på 80-talet. Så där är alltså förändringen i rådjurstammen en kombination av flera faktorer som är både mänskliga och ekologiska. För de andra klövviltarterna så är det liknande saker. För älg har vi en förändring här. Man säger att kalhyggesbruket som producerar en massa ungskogar och massa foder för älgarna är en del av ökningstakten. Vi har en ändrad lagstiftning. Man skjuter mer kalv istället. Man sparar korna och får en ökad produktion i älgstammen. Därför kan den öka. Kronhjort och dov har gjort samma saker. Vildsvin ansåg man som en främmande art så den skulle utrotas fram till någon gång på 80-talet när man bestämde att vi kan acceptera den i Sörmland. Men det misslyckades man. Så några år senare bestämde riksdagen att det faktiskt skulle vara att den är faktiskt en inhemsk art. Och den har då expanderat och snart kanske vårt vanligaste klövvilt att jaga. De här klövviltstammarna orsakar problem. De gör vad de ska göra, de ska äta mat. Och en älg som äter en tallplanta är inte alltid så populärt. Men älgen gör den det den gjort för. Så att det är inte onaturligt beteende, men ett oönskat för många personer. Och där kommer vi in på människan i det här. Likadant när ett vildsvinsflock har gått in och bökat i ens trädgård. Det är ju inget onaturligt beteende, ett oönskat. Varg, den fridlystes 1965 från att ha varit skottpengar på. Så där har vi flyttat en förändring i lagstiftning som möjliggör. Sen dröjde några år. Den första vargflocken etablerades i norra Värmland 83, fick valpar. Sen har vi haft en ökning. De gröna staplarna, detta är Skandinavien. De gröna delarna av staplarna är flockar och de orangea är par. Och här är hur utbredningen är. Och nu är det ju, vissa av de här är från snöspåningar så man har inte riktigt omfattningen hur stora reviren är. Men i Sverige, Mellansverige då började faktiskt nå en mättnad där de här reviren ligger grannar och inte så mycket utrymme emellan.
Där är ju delvis, vi hade en ändring i lagstiftningen, att den fridlystes. Vi gick med i EU, fick habitatdirektivet som är väldigt hårt om man ska reglera rovdjursstammar. Det fanns en förutsättning med goda viltstammar. Så där är det återigen det juridik och det biologi som tillsammans har kunnat göra den här förändringen. Och samtliga rovdjur har egentligen samma utveckling. Det är härifrån det här faktabladet där vi skattade hur mycket som fanns inte 50 och där är de senaste siffrorna från Naturvårdsverket. Allihopa har ökat i det långa perspektivet. Sen har vi små förändringar mellan år och år, men det stora perspektivet har vi fler rovdjur idag än vi hade för 50 år sedan. Och återigen, de gör det de är utvecklade för. De dödar byten. Och ibland så ställer det till problem för renskötseln, lodjur som dödar renar. Det är privat egendom. En lodjur som dödar får återigen privat egendom. Det har konsekvenser för oss människor. Och vargar som dödar älgar, där vi konkurrerar om det jaktbara bytet. Återigen, det är inget onaturligt beteende. Det är ett för vissa grupper oönskat beteende. Går vi in på andra vilt som vi kanske inte pratar så mycket om, så kallar vi dem storfåglar, tranor, som har då ökat väldigt mycket. Detta är räkningar, hösträkningar på ett antal lokaler i Sverige. Där det liksom inte är så många tusen idag, räknar man som 40-50 tusen tranor på väg söderut. Och det är dessa fyra rastlokaler. Det finns ju fler lokaler. Andra som vi kallar storfåglar, som sångsvan, grågås, vitkinnad gås och tranor, de är alltså allihopa ökande. Det är lite gamla siffror, det var det senaste jag kunde få tag på den bok där man försöker skatta fågelpopulationerna i Sverige. Och återigen, de här då, de äter, man försöker få iväg dem från vissa attraktiva fält. Så här ett exempel där man sprider ut majs för att attrahera tranorna till fält som man kan då ha dem på. Sen blir man av med dem från de attraktiva grödorna som morötter kanske eller potatis som kostar betydligt mer om de skalar. Här ett exempel på hur ett fält ska se ut på våren och här är ett fält där gäss har gått och utnyttjat och ätit den tidiga höstsådden och även gått och trampat. De gör ju det de är bra på, äta gräs eller annat, men de orsakar problem. Och det är det vi ska prata om idag. Och vi pratar också ofta om att det är konflikter mellan människa och vilt. Om jag fick bestämma så skulle det inte ha några problem. För då bestämde jag hur det skulle vara, som för alla andra acceptera det. Och då är det egentligen ingen konflikt mellan, för jag har ingen konflikt med vilt. Det finns vissa relationer, men är man rädd för en björn så är det faktiskt en direkt relation mellan människa och vilt. Och det är precis vad Maria ska prata om senare. Men i de flesta fallen skulle vi hävda att det är faktiskt konflikter mellan människor om vilt. Så viltet är alltså inte det viktiga här, utan det kommer i andra hand. Och vi har olika uppfattningar om det här. Och i början, till exempel tranorna på 70-talet, var ju ingen som tyckte det var något vilt. För det var alla överens om att de var fridlysta, de ställde inte till några skador. Då är det någon form av konsensus att alla tycker det. Och då blir det ingen konflikt mellan människor om viltet. När de då ökar, som jag har tagit exempel på allihopa, det är då det kan börja uppstå att människor har olika syn på hur det ska här. Och det är det som Steve och Camilla ska prata om, just konflikterna mellan människor om vilt. Så tack så mycket.